Friday the 21st of October update of the modernization of the Otis elevators. Today only middle elevator is in service, and they put up a new motor on this modernizing left elevator. Thank you.
Du har inte lämnat den vita skåpbilen bakom dig? Va? Du har inte lämnat den vita skåpbilen bakom dig? Eller på? Vit skåpbil bakom dig? Nej, ni kör kring en vit skåpbil. Och får ta små skolbarn på Smalm. Jaha, nej inte jag. Och polisen skulle skugga. Men polisen säger också att det är inget brott att fotografera någon. Nej. Zoom, ja. 16 gånger. Det är en riktigt bra kamera. Bra ljudkvalitet och allting. Det är fint. Riktigt bra filmkvalitet.